Jajamensan, och idag har vi tagit oss till Järpen. Och här har man skolat fram storheter som Thomas Wassberg, Torgny Mogren, sist men inte minst den berömda Oxjärpen. För den har man... Nej, det där med Oxjärpen kan väl ändå inte stämma. Vem är du, Lars Molin eller? Ja, han är härifrån. Ja, ja men det... Att, det viktigaste är att vi ska dela ut vinster. Och det ska vi göra nu. Välkommen upp på scenen, Binjam och Bay! Hur länge har du varit med i Postkodlotteriet? Ja, det kan vara ett år, kanske. Ett år? Det är ändå lite nybörjartur. Ja. Då säger jag varsågod! Oh la la! Totalt har du vunnit drygt 264 000 kronor! Välkommen upp på scenen, Maria Lundberg! Är det Maria? Nej, det är det inte. Det är hennes man. Men var är Maria någonstans då? I Gränna. Är det så att ni har delad ekonomi kanske? Tänk ja. Noga på vad du säger nu. Nej, jo. Lars Gunnar? Ja. Då ska vi se vad frugan vinner då. Vi har inte delat ekonomi. Hon har två lotter. Då får man ju dra två gånger. Oj då. Och det betyder ju att det blir 66 164 kronor igen. Va? Oh. Ja, hörni. Det har blivit dags att tala om vem som har vunnit bilen. Är publiken nyfikna? Ja! Vinnaren är... Leif Ove Nygren! Stort grattis! Vi börjar med lite blommor. Och stort grattis till bilen. En till Volvo. Bil. Tack. En Volvo V90 D3 värd 395 800 riksdaler. Tack, tackar. Det känns... Det känns. Ja. Man blev väldigt stressad när han ropade upp namnet. Men han har vunnit en bil. Ja, vad kul. Ja, raggarrundan i Järpen. Hur lång är den? Ja, 200 meter typ. Jaha. Leffe, stort grattis till en ny bil. Och så toppar vi med en kram! Ja! Och förnyggas i huvudet! Och en dans! En fegedans! Det är svårt att förklara den onekligen. För de som inte har vunnit en bil, men har man gjort det, då förstår man känslan. Ja, det var allt här ifrån påskålfesten i Järpen. Ja, för er som ser på tv, det vill säga. Men här fortsätter ju festen, såklart. Nu vill jag upp på scenen, Karin Aronsson, har vi dig här?